Cúbala. Usted me coge. Alltså, bara. Jag heter faktiskt bara. Men du kan kalla mig Barbie. Den här leken går ut på det. Att jag ställer frågorna, ni ger svaren och så snurrar vi sen och det är djur. Svarar ni rätt på frågan får ni vinst med djuret stanna på.
Ska vi spela? Från Essie. Sixten, berätta mig själv. Ja, jag heter Sixten och 37 år och är från Essie. I yrke är jag sysselsättningsledare. Och jag har symbol. Och på hängbån har vi splitter i och svart hans hitoanet. Tack, Sixten. Jag är från Bormund. Tore, berätta om dig. Ja, jag heter Tore. 43 år och skolsångare. Jag är ungar. Jag tänkte att jag skulle vinna en kvinna. Jag är från Vännäs. Nils. Jag heter Nilsson. Jag är från Bennes. Jag är homosexuell. Ska vi börja spela? Men först är det. Ska vi smörja en jul? Det är det. Ja. Tog. Vilken färg? Man har två i oss. Vita häst. Ja, månne jag var brun. Men jag säger något nytt. Jag är rätt svart. Och du vinner en VC-anka. Gratulerar, Tore. Ja. Så har vi Nils. Vilken stad finns lutande tornet i Pisa? Ett annat oss. Så finns det. Ja, det finns ett. Men jag säger Pisa. Ja, det är rätt svarat. Och du vinner en bil. Gratulerar, Nils. Och där kommer bilen. Sen, 60. Ja. Hur länge var det 30-åriga kriget? 30-åriga kriget? Få se. Man har hållit på i 30 år. Hur? I och för sig så krigar jag efter att formen på om jag var där nu. Men det är inte alldeles för färdiga. För jag är 30 år. Jag är rätt svar. Och du vinner en. Du vinner en skrusig sten. Från Kjellmansis. Ja, då är det säkert bra. Då. Hur många liter vatten finns i Hävåsjön? Hävåsjön? Hej och Essie, jag förstår mig. Det går ju bra med högrande valvapen i det. Men jag säger nog 70.500 miljoner. Perfekt svar. Aj, aj. Enligt min uppgift är det där det finnas 20.000 miljoner. Och vad så skulle du ha vunnit? Du skulle ha vunnit en biltur. Nej, drar på tre summa. Det är två bil. Ja. Sex. Hur många laxar tror man upp i Mosavatten? Laxar? Mosavatten? Mosavatten är en burbo här. Måste jag veta någon burbo som är från Effi? Jag går till att se på oss. Det är fel svar. Man drar upp en lax i Mosavatten. Och vad skulle du ha? Det ser ut att bli en kryssning. Sixten. Vad var fint! Jag har mittat med mina rejtor på förlängd och så svarar jag fel. Sist jag var natta för att vi skrattade för riktigt. Ja. Nils. Hur många kilometer vittsträck finns mellan Bennes och Kokkola? Och vad skulle du ha vunnit? Du ska ha vunnit en skruv. Nils, beklaga dig. Du inte var en skruv. Ja. Sikt. Vilken färg har gröna ärk? Grön ärk? Det är inte gul så det är massa grön såklart. Rätt svar. Och du vinner en. Du vinner en kryssidning. Och en fin på nytt. Och är så stor! Ja, nej. Ja. Stor!
Samma. Rätt smakat. Ja, och vad vinner du? Du vinner en cykel. Tyvärr har vi inte med cykeln i studion idag, utan du kan själv hämta den. Ja, vad sa du? 3 meter utanför kameran. Och sen har vi nyss. Hur många var Snövit? 20. Ja, när jag fångar dem bara på donar och dokar. Men jag säger nog 7. Ja, det är rätt svar. Och vad vinner du? Du vinner en kryssning. Gratulerar Nils till kryssningen. Den kommer där. Ja. Sixten och Tore, Fanny har varit med. Och vi hoppas att vi har glädje av det här vinsten. Det har vi säkert, för Brun är ju jämt bra vi har. Tänk om har en lös. Som ju med sig folk igen vi har. Jo, hej då. Nils, gratulerar till vinsten. You can rest.
en golvlampor. Ska du känna hur ser det ut? Vad fungerar? Vad funkar den här då? Det är väl klart här. Det funkar henne. Ja, hej, ja, hej. Lägg i stöpseln med samma, det borde vara mörkt. Jo, rätt så viktigt att man har landat den så att signalet har överträd. Skål nu! Sa jag att skulle lysa. Skål inte min uppfinning av fånger det. Det var så fattande. På det här rummet har likpiden jag i telefon, hej. Jaha. Ja, hej då. Ja, hej bara. Ja, hej då. Hej, hej. Det var ju din mora. Jag måste börja svänga om nu. För sladden hade på ditt av slut. Ja, hej bara. Kör man ju med körkortet, nog har jag inte kört ändå. Jag tar körkortet 25 år.
syssyn aito. Vi har ju köpt nya bil, en Volvo, sedan. Men du har ju inte ännu vad hon ska få parkera något om. Ja, men vi sparar ju. Så vi skottar och lyfter bil då vi kan. Ja, och kan säga vi köper och sparlåga. Nej, skoja, vad håller du på med åt? Bryggan, jag har ju sagt att det är lättare att lyfta bak händerna. Oj. Jag ser Karin! Men vad gjorde Brian bakom bil nu just när ni kom då? Ja men, förstår inte det. Nej. Jag spottar ju på förstås. Vi startar vi är bilen om inte vi måste. Oj älskling, vad länge du var barn. Oj, vad är det nu? Slög. Ja älskling. Om du nu prat måste jag tillkoppla lite. Ja. Du sitter bakom ratten. Du kan åtminstone lägga femmas växel och ta i ettan. Det går lite lättare skott att få då. Vad tar femmas och ettans? Jag hade ju R. I rösa växel. Och slut, dra i handbrömsen. Avslut, det knar lite på bryggan. Och stackaren, den säkert tröj. Nej, absolut inte. Kan ni drona tokig? Om inte jag skaffar sig vassipallöst ändre. Nå, hej du nu förstossar. Nu minns inte jag. Brian minns ju inte, han var ju inte menad. Och det var ju Jan Elof på. Och då var ju Göran som då skivte mig. Och då var förra här så var jag väl S. Det var helt natt. Ja, i alla fall. Så då kan vi skulle läsa en dikt som jag skrev om mig själv. Fast nu har vi ut framtänder så det... Oj! Man, sluta
halsen. Ja, men bara inte spela så hårt som sist, då fick stränga runt halsen. Du skulle kunna göra en annan knäll och... Nej, du Brian. Vi tar hem nu. Nej, gjort att vi gifta oss. Ja, här har ni. Klädraslöktklänninge. Ska du ha dem där skoa kanske? Nej, för faktiskt så har jag några gamla skoa på det för din. Jag skvättar lite vitmålig på den så har det nog bra. Och hörru mam, jag tänkte jag skulle låna ditt inklänning som du hade och du var konfirmerat. Min klänning? Och nu passar det en 57-nummer för Lilbo. Ja, men det är... Jag lägger mamma och sjalen över axlar. Jag älskar den här huvudet. Åh, Brian, Fadi. Nå, nappar den av. Hör du på, inte? Hej då! Nej, det ser ju att flickorna brukar ligga och kika där som får mig där och papporna sin. Ja! Vad är så? Du ska nu ta jämta sista av dig. Svensson! Men oj! Kom och skåda nu, du! Kom! Nu räcker inte till skåda på mig. Thank you.
du din pop i orkestrat här? Ja, men ja! Ja, men ja! Ja, men ja! Ja, men ja! Och här när man kunde betyda att man får en tipptopp på en dag, det skulle vara bra att få här på botinsbyrån. Nej! Hej, hon kom ju! Vad sa du? Hon kom ju! Kom ju! Ja! Ska vi sen här en sak? Ja. Jag tog med ifall vi ska få använt vad gjort ni. Var ni med glaset då? Jaha! Det finns nog ögonmål. Ja, vi fick med en grönt länk på din tidningsförsäljning. Ska vi ta en del av det? Ja, ja. Russian vodka. Inlaga. Shh. Ja, bolla båtena lite. Skål. Usch. Det var städdåan. Är det din för så har du plinga på. Han måste nog börja komma snart, inte var henne att jag har nu sen. Vem var det? Det var någon som skulle sälja natur. Men inte har jag någon rimmen att tog jag på tomten. Vad tog tomme? Vad skulle du lena av vad tog tomme till? Du, han var sån här till vattnet. Men vad tomme är det? Det är ju en tidning. Här
skola. Skål! Månne ei tiinik su sääli Anny. Ai nu fa sei na jo. Herren kvinno med storia. Va? Men ni ska väl ha en blomfröje? Ja, det är klart vi ska ha blomfröje. Nu ska vi alltså kunna ta av skåda. Ja, det är skåda. Nej, nu får jag barn. Ja, ni vill ha se det småbehagen i? Ja, ja, ja. Vill ni ha med strömmar eller fisk till mig? Ska vi ha någon? Ska ni ha någon? Ja, men vad tog vi till behagen? Ja, men en blommor till våre. Nej då. Ni ska en pass med i hatten. Nej. Ska vi ha någon tog vi till? Ja, men nästa år kanske. Inte heller. Tack i alla fall. Halka inte i trappor bara. Hitta av en knipp. Ja, det var roligt när jag kan gå ut. Spring vi runt i gålan. Så är det lite allt möjligt. Jaha. Skål! Men vad ska jag göra nej? Ja, nu är det inget. Ja, vad ska du börja komma nu snart? Ja. Hallå. Men det ska du inte vara så hyggasjär. Det kan ju inte vara tidning som säljer någon. Nej, det är faktiskt inte. En annan som ska sälja dem sugare. Ta vara. Frugan följde jag med i korsa. Jag skulle kunna ta om inte allt för dyr förstås. Nej, inte annan dyr. Det kostar bara 10 timmar. Men du kan få för 998,90. Du får vänta en stund och ta det på nytt. Jag ska lägga på hörapparaten först. Inte annan dyr. Du kan få för 10 timmar. Men du kan få för 950 mark. Men ikväll det. Ikväll! Nu funkar det nu. Men då ska jag ha med extra långt sig. Ja, för det kan jag nog fixa. Ja, då ser ni gubba så det är jag med affären. Ja, ja. Det är så långt i styrka. Röjre. Ja, hemma långt. Ja, då. Skulle du behöva... Skulle du behöva pengar? Ja, nu ska jag vara bra nog. Och jag har inte pratat med. Jag har en tjugula, men då ska jag vara jämt. Ja, nu är det märkvärdigt med det här. Ja, ser ni så det jag vill ha? God jul! Tar vi en skål? En skål! Det är ju bra för att det är jul. Ja, de ser ju gamla. Ja.
har jag sa något till dig? Nej, jag har inte sig. Är det? Jag tar elva på sådana, ja. Ja, det här ska ju få vara jultidning, va? Yeah.
tikkuna. Sit kaan toosteri nyt. Et kun lukuu en rinkku nähdä, se ei ole parani. Et kun lukuu en rinkku, saa jo. Hiit mä tuu sana. Anna. Luostri minto. Luostri. Drinks and ice cream. Ice cream to Anttila hinta. Nyt kun tullaan just soskeelle tennaa hitaa drinkkotas. Juu, juu, hiir! Yes. Meri on hiiren. Yes. My I have two Coca-Cola and four vanilla ice cream pack. Meri on hiiren. Thank to you. Svea, ja. Kom, vad gör du?
valkoknappi! Hei, jag som i harra dans med mig var bara. Before you pass, I will be the same to you. Rock me, rock me, rock me.